Kalle, kyl, hej sammen, det vil du så. Gå här, ja. Och Crystal 3. Nice. Crystal 3. Så går jag här. Gud. Här är kul. Det är kul. Le. Gå här som jag. Det är kul här. In i trädhuset här. Upp här. Kul är det här. Så utforska Ape 12. Här, teleport. Så det. Ape 12. Så åka till Ape 12. Åka till Ape 12. Nu är vi här. Trycker här. Här. Höger under den början. Här. Trycker här. Ape 12. Nu är jag här. På Ape 12. Här. Nice. Vi gör som heter Ape Atoll Tour. LSE. Här. Stopp, det är där. Den här labyrinten och så. Här var jag en rolig quest. Labyrint och så var jag. Så kom det apor och sköt giftpilar i. Det var apor och sköt giftpilar i. Det var det. Take plank. Så bara, bra, två plankor är bra, extra plankor är bra. Så ska jag gå här. Här är farligt, jag var inte här med oss. Här är inte farligt att gå. Här får man gå. Här kan man gå. Obehindrat. Oj! Annars! Plocka annars. Hit vi ska. Här måste man vara... apa.
har en apgrej här. Så. Se, nu är en apa här. Så kan gå obehindrat. Gå obehindrat in här. Här är apor. Nu kan gå obehindrat här inne. Här får endast apor och gorillor vara. Upp här. Illa apa har skuttat omkring. Det är kul här. Och här. Kul att vara här. Akta aporna här. Det här sättet. Jag ska inte göra, jag ska upp på stegen här. Upp stegen här. Där är la. Ape at all. Tor. LSC. Här är en färring. Jag måste säga det. Jag måste upp. Tillbaka upp. Ner här. Utforska lite. Lalalalalalala. Man måste vara apa här, så blir man skjuten då. Av giftpilar och grejer då. Fastnar i. Apfinkan. Det kan inte alls göra. Fastnar där då. Gorillorna vaktar. Det är kul. Så går, som apa kan man springa och ringa. Den där apan, ja. Hello, apa. Hej, kul då. Hur man kan gå omkring här då? Man måste vara en ap. Transformera sin apa. Och gå omkring här obehindrat. Annars går det inte. Att man aporna skjuter upp en giftpilar över det. Man blir snabbt, ganska snabbt dödad. Open trapdoor. Måga vi göra det? Hej. Hoppa över det. Till trapdoor. Så man kommer ner lite när vi var förut. Där. Man kommer ner till den här. Eller labyrinten. Kommer ner till labyrinten om man går in här. Kom här! Här är fängelset. Här åker man in och man inte är apa. Man inkastar här och det är svårt att komma ut. Steal from.
Ah. Man åker ut, så man blir av med apgriset om man tar det. Jag tog med antipoison också. Superantipoison. Man måste ha superantipoison här om man inte är apa. Man måste springa runt här. Som vanligt. Det är farligt. Man dör snabbt om man är. Lite apa här, gorillor. Gorillor här inne. Oj, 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 oj. Gorillor. Pray at gorillor. Come on. Prepare. Climb upstairs. It's here the gorilla. Come on. Up the hat. Oh, yeah. Have a trapdoor. Go up here, near to the hat. Go near the hat, go up here, near to the hat. Labyrinten här. Går det upp för? Det går inte upp. Upp här. Här gick det. Här går upp, går upp. Kom upp här. Nice ställe om jag busar i det. Om man vill apa sig av en apa så ska man gå hit och åka hit till ett kvartal. Då måste vara apa här. Här sitter en apa, skjuter giftpilar. Vaktapor här. Skjuter giftpilar här. Gorillorna springer, går omkring och slåss. Smockar. Akta! Smockor. Går på honom. Oh, ja. Kul. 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 Det går inte att hoppa. Om man hoppar. Man får inte använda vapen här heller. Då har man i apfängelse direkt. Smock där. Nej, vi gick förbi förut. Apor, apor, apor allt. Apor allt. Kom upp här. Vad händer med? Det är inte mycket grejer. Det är inte. Så är ni intresserade så ska ni göra den här questen, Monkey Madness. Monkey Madness ska man göra. Den questen ska man göra för att komma hit. Låsa upp den här. Nu är det för jag.
Antonio è stato con me. Io ero in questo. Monkey Man News. Utforskar lite på Ape Atoll här. Vad kul det är. Roligt. Hitta hit. Det är climb down. Kom upp hit då. Kom upp här. Kom hit då. Upp här. Så går den här vägen säkert. Går den här vägen. Kom upp hit. Ja, det här är coolt. Testa någon kompis. Går ner här, så går den hit, så går den hit. Så tar den går upp här. Upp här. Här. Här, kul. Stil. Vad blir bra. Nu har man haffat direkt. Jag får inte gå ut från. Så länge jag springer omkring här så måste jag vara apa. Kul. Apa hela tiden. Så länge jag har. Nej. Också fel. Det var inte kul det där. Jag gick fel väg. Kom in här. Här. Runor. Här är runor. Här är något annat. Get out of store. Hur kommer jag in här då? Här går man in. Dörren är låst. Ja, det var typiskt. Kom inte gå längre. Det var inte roligt. Har du så går du ut härifrån igen va? Kan du lappa. Kan du lappa. Kan du lappa.
Scusa, eh? Ja, op een gegeven moment. Maar ik ga goed naar de spieren recht. Op een gegeven moment. Wat gaat er met morning out? Take plank. Dan voor zitten. Daar gaan we 8 x 12. 2 en 3. Nu ben je bijzonder.